Kan de springa lite? Åh, vad fin! Det är så fint. Ja, jättesnyggt. Kan du göra sådär en gång till, eller? Kommer man aldrig att kunna tala med hästen och sen... Jag kan faktiskt, jag också. Jag kan kung fu. Jag blir lite rädd för lillan här. Alltså nu har han fått lång svans. Lillan? Min. Eller min, ja.